Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Kodsnack. Idag har vi en blandad pott med olika saker vi vill prata om. Och med mig att förstöra alla dina projektidéer har vi Kristoffer och Fredrik. Hur är läget med er? Det var inte mitt fel. Eller vänta, det var mitt fel. Det är det som är så jobbigt. Precis. Jag tar tillbaka allt jag sagt. Det är kanske det vi ska fråga om. Nej, men en av sakerna som vi pratade om här lite grann innan vi drog igång showen är varför går alla mjukvaruprojekt åt helvete varje gång? Vi liksom drog analogin här av att man sitter och jobbar på alltihopa, så precis i sista sekunden då upptäcker man att det är ingen som har tänkt på hälften av de sakerna som faktiskt behöver göras för att man ska skeppa, och så får man alltid se till att liksom springa skiten ur sig de sista 5 minuterna metaforiskt sett i projektet. Och det är fascinerande över att det är, jag tror att alla kan känna igen sig i att som att man vaknar upp i sista minut och inser att man fortfarande inte har kläderna på sig och man måste iväg. Och så är det någon som står och skriker att det här tiden får man absolut inte missa, det här datumet går absolut inte att missa för att det är jätteviktigt, och det är någon annan som har satt datumet än den som faktiskt borde satt datumet, och så vidare och så vidare. Så att det är fascinerande över att det i så många projekt så blir det så här. Har ni några idéer om vad tror ni händer här egentligen? Kristoffer, du brukar också uttrycka din frustration över projekt. Ja, alltså jag tror problemet är att man säger alla verktyg som vi bygger på är liksom korthus byggda i panik. Så att när man då tänker att liksom, ja, men nu har jag tid att liksom så här, jag ska liksom se till att det här fungerar bra, jag ska göra en plan, jag ska följa planen, jag ska vara klar vid det här datumet, så börjar man gräva i liksom grejerna som man ska göra. Så tänker man liksom, ja, men jag kan använda det här verktyget här, och så tittar man på det och så säger man, men det här är ju helt trasigt, det är ju liksom ett korthus byggt under panik. Så börjar man ta isär det, så liksom, man börjar hitta liksom, ja, vi kanske kan göra nytt sådär. Så inser man att, ja, men vänta nu, det här andra grejen vi behöver liksom, ja, vi behöver kunna kommunicera mellan maskinerna. Ja, börjar titta på det, och så bara, det här är ju också helt trasigt, det går inte. Och så till slut så sitter man med liksom alla sina beståndsdelar omkring sig, bara i atomer. Och så säger någon, nej, men nu ska det vara klart om 6 veckor. Hur går det egentligen? Så inser man att liksom, det går inte alls. Det har ju gått bakåt om något. Vi var ju ganska bra läge innan, men nu fungerar ju absolut ingenting. Och då är det liksom i panik, bygga ihop ett korthus och få det att funka. Ja, precis. Ett nytt korthus ovanpå korthuset man redan hade. Och liksom, och så, ja, nej, men jag känner igen mig. Fredrik, samma projekt har ni aldrig, förstår jag. Nej, hos oss funkar ju allting jämnt. Ja, precis. så är det helt klart. Vad tror ni? Tror ni att det här är specifikt för mjukvarubranschen? Eller är det här liksom bara någonting man får, så fort man har ett stort komplext projekt så blir det här så här det blir? Jag tror att det blir så här. När jag gick på gymnasiet så hade vi en sån här praktikvecka. Och då var jag på en arkitektfirma. Och då började de berätta såna här roliga historier där om projekt de hade gjort. Och så var det så här, ja, vi byggde den här bron och så har vi gjutit de här betongfundamenten. Och så, men vänta nu, det där fundamentet står ju en halv meter vid sidan av alla andra för att någon har liksom typ mätt innanför och utanför linjen på ritningen. Så vi satte en stor kedja runt och drog. Det gick. Ja. det är nog inte bara vi, men jag vet inte om våra verktyg och allt som är så abstrakt gör det mycket lättare att göra mycket fler sådana där grejer. Ja, alltså om man säger i verkligheten så finns det ju en grundläggande verklighet att liksom saker ramlar ner när man släpper dem. Det finns liksom vissa axiom man kan räkna med. Men inom mjukvara så finns det ju inga axiom. Allting går att ifrågasätta. Liksom. Om man vill det så kan man börja titta på, ja, men alltså, där processorerna, fungerar de verkligen så bra som de egentligen skulle? Så börjar man gräva i det. Liksom. Då har man en helt ny liksom, hög med bekymmer omkring sig. Så att, det problemet är ju lite grann att allting är föränderligt eller liksom flexibelt. Ja. Och ingenting är ju perfekt. För att liksom, perfektet är ju ett subjektivt mått. Det är ju inte, ja, vad som är perfekt beror ju på vad det är för problem man försöker lösa. Det kanske inte är samma problem som man försökte lösa när man designade processen eller minnesbussen eller vad, liksom, det är biblioteket för att skicka paket över internet eller vad det nu kan vara. Liksom. Ja, men visst. Det går alltid att hitta problem som behöver lösas akut på något sätt.
Och det är svårt att komma ifrån det. Och samtidigt så är det ju liksom, om man då försöker bygga på, om man, alternativet då kanske är så här, liksom, nej, men vi ska bara ta allting som det är, så lite klister på, så nöjer vi oss med det från början. Mm. Men då har du ju ett liksom, till skillnad från att då ha haft liksom intentionerna och liksom har försökt att bygga något som kanske ska kunna fungera, så har du någonting som är trasigt ända från början. Och då blir det ju inte heller bra. Liksom. Då kommer man inte heller bli klar i tid, för att under hela tiden under sitt projekt så är det ingenting som fungerar. Man har liksom en massa gammal legacy, alla liksom gamla fulhack som man har släpat med, de har man nu kvar, och så fastnar man i dem liksom och tar sig inte framåt. Så att, jag vet inte om det finns någon lösning på det där egentligen. Det är, liksom, det är på något sätt en del av processen. Att, för ofta är det ju så att det man försöker göra är att bygga något som man inte riktigt vet vad det är. Och då kommer det ju gå snett, och det kommer ju vara så att man inser att liksom, det här verktyget som jag trodde skulle vara perfekt för det här projektet fungerar ju egentligen inte alls för det. Eller liksom, man bara läser, vanligt är liksom, man läser så här readme-filen för ett bibliotek och säger liksom, ah, okej, okay, de ska fungera för det här. Och så inser man efter ett tag att, nej, vänta nu, det där användningsområdet som jag tänkte mig, det är ett användningsområde som ingen av dem som har designat den förut har använt det för. Och det fungerar inte överhuvudtaget. Det är liksom, det står to do och fix me på ett par ställen, men det är ungefär så långt de har kommit. Ja. Och det där händer ju hela tiden liksom. Ja, nej, men absolut. Och jag tror också att det är just det, precis som du säger, att det är ingenting som på något sätt är fast eller verkligt i mjukvaruvärlden. Och det är väldigt enkelt också, tror jag, att tänka att det där går att lösa när man tänker sig in i istället för att ha en fast ram exakt vad det är man ska göra. Så jag tror att alla vi har varit med om att under tiden man gör projektet så är det väldigt många saker som flyttar på sig. Mm. Oavsett om det är det som är tanken eller inte, så är det ju så att det är väldigt många saker som flyttar under fötterna på en. Och det är för att man tänker att det här är ett lättare sätt att göra det på just nu, och sen så visar det sig att det lättare sättet att göra någonting på, det hade konsekvenser som var väldigt, väldigt svåra att förutsätta, för att det stod upp på ett annat berg som inte var så jättestabilt och så vidare. Och jag tycker ofta så att det känns som att målposten flyttar så otroligt fort. Att man har så svårt att hänga med ibland. Ibland känns det som att alla sitter i projektet och undrar vad de egentligen sysslar med. För att bara förklara systemen för någon annan tar så lång tid. Och det som ställer till det mest, det är ju när man har någon i projektet som inte känner att de inte vet vad de håller på med, utan bara kör på. Ja, visst. För att då kommer man i slutet någonstans där man inte ville vara från början. Så att, det är ju hälsosamt också att ifrågasätta sina antaganden genom projektet. Så. Men det gör ju också att det blir hopplöst att veta hur lång tid det kommer ta. Eller vad det är man får i slutändan. Absolut. Det där är ju ett av mina... En av de grejer som jag personligen tycker är knepigast, där borde jag gräva ner mig, eller så här, ja, det vore kul att gräva ner sig i den här grejen och bara snöa in på den och göra den jättebra. Men sen börjar jag ju tänka på allt det här runt omkring och så här, men vänta nu, är det där den viktigaste grejen att göra? Och så här, har jag tolkat den på samma sätt som alla andra? Och så är man där igen och försöker, och där kan man ju inte heller sitta och försöka så här, ta reda på vad hela resten av världen egentligen består av och ser ut. För att då ska jag bara kartlägga hela universum och ta en snapshot av det. Och sen när jag har den, om det sen skulle gå att få till den, så har ju världen ändrat sig sen jag samlade in den. Så det är kört där också. Nej, men och det är ju definitivt en grej. Och dessutom, om man tar det ur perspektivet då, att det är oftast ganska enkelt för mig, vet jag, att tänka så här, ja, men den här saken, den behöver jag fixa för att det där är den där biten där borta, den behöver den här fixen eller whatever. Och så gräver man ner sig i någonting som tar väldigt lång tid, som är svårt att förutsäga att man ska fixa. Och sen så har man suttit där och jobbat med någonting som egentligen inte har någonting med projektet att göra, och det var jättesvårt att förstå att det inte hade med projektet att göra och så vidare. Så att, jag menar, det finns ju många sådana bitar i det hela också. Mm. Alltså, ibland känns det nästan som att en superkraft som finns där ute är förmågan att gräva ner sig i rätt sån sak och sen så våga fortsätta med den fast allting runt omkring ser ut som att det här rör sig inte alls.
Men sen när man kommer ner de där fem nivåerna och sen lyckas ta sig upp igen, så plötsligt kanske det är något som är snäppet närmare verklighet för att man har gjort det där jobbet. Jag vet inte om jag känner att jag lyckas med det så ofta, men jag känner ju andra som gör det. Och så här, jag har suttit med det här i 2 veckor av de 4 veckorna och tittar man på pappret så är det inte som att det har hänt någonting alls med det jag faktiskt skulle göra, men nu när jag kommer upp härifrån så behövs bara de här 2 sakerna så funkar allting sen. Om det nu funkar sen. Om inte projektet har ändrat sig sen dess. Men de där djupdykningarna började förhoppningsvis ändå göras. Ja, ja, jag vet inte. Det känns som att ibland så är det bara huvudlösa höns som springer runt i ring. Jag tänker, precis. Och då kan man förledas in och tänka att ja, men jag kanske skulle kunna projektleda det här. Jag har ju koll på läget. Eller? Nej. Tänk aldrig den tanken. Nej, precis. Jag satt och tänkte åt andra hållet här innan också. Lösningen kanske är se till att begrava sig under några lager av hierarki så, där, så att man liksom är skyddad mot det där. Mm. Då kan man istället sitta och snöa in på en grej som man då lever i lyckligt ovetande om att den är helt meningslös, för att den, så här, varje gång den ska ut någonstans så försvinner den i de här lagren uppåt och ja, vattnas ut. Så varför sitter utvecklarna och gör så konstiga saker? Varför händer det aldrig någonting? Mm. Så att, ja, det är välkomna till kodsnack. Allt är kört, hur man än gör. Ja, ibland kan man ju bara känna så att det känns som att man har alltid de bästa intentionerna som är så otroligt svåra att genomföra, och dessutom försöka då skeppa på någon slags team, liksom, tid som är satt av någon som kanske inte har full kontroll. För att jag menar, tyvärr så är det ju ofta så också att det är väldigt många projekt där det finns en person som förstår hela projektet. Mm. Det blir så många delar. Det är ofta så projekten så pass komplicerade att det är svårt att hitta någon som kan på riktigt svara på hur lång tid kommer det här ta att göra. Och det vet ju knappt ens de som jobbar i projektet. Så att, nej, precis. Så att, jag menar, hur många gånger har man fått den frågan och svarat någonting som är helt ute och cyklar liksom, när man tittar på det tittar tillbaka på det. Det där är ju estimera tid är ju en av de svåraste sakerna som vi gör i programmeringstjänster som vi ibland. Men det där tror jag också är en grej som är speciellt svår när det gäller mjukvara, just för att möjligheterna är så oändliga. Att liksom, man har liksom det generella verktyget att jobba med. Du har en maskin som kan liksom, givet instruktioner producera intellektuellt liksom, i princip vad som helst. Så att om du försöker liksom projicera framåt och säga att liksom, ja, men idag så står vi här, liksom, var kommer vi vara om ett år när det är dags att släppa? Så det är så mycket som kan förändras under den tiden att det är helt hopplöst egentligen, att det är meningslöst att ens försöka. Ja. Och jag menar, det är väl det som är lite grejen med extreme programming och agile från början i alla fall. Att på något sätt acceptera att vi kommer inte kunna förutsäga vad vi kommer vara mer än kanske 2-3 veckor framåt. Och till och med där så troligtvis så har vi ingen aning. Liksom. Nej, och jag menar, det där är ju jag tror ändå att vi är lite grann rätt ute när man ska bara utgå ifrån att att det inte finns svar på frågorna. Alltså jag tror att om man ska titta på olika projektmetodiker, så tror jag att om man har en projektmetodik som utgår ifrån att man inte vet vad svaret på frågan är innan man har börjat programmera liksom själva lösningen på det hela, så tror jag att man är rätt ute. Men däremot så är det ju så att precis som med alla sådana där, så har ju det sina nackdelar också. Och det blir väldigt lätt att, jag tror att det är väldigt många som alltid tror att det finns en universal lösning på de här problemen, och det är då oftast det blir lite religion i det hela, och det är ju aldrig bra för någon liksom. Jag tror ett problem är ju också att liksom, ja, men speciellt som med Agile, att det är lätt att glömma bort att grundpremissen är att vi inte har någon aning om var vi kommer vara någonstans, och liksom att det är meningslöst att projicera framåt. Istället så blir det så att, ja, men om vi kör med den här metodiken, då kommer vi ju kunna, ja just det, då kommer vi lösa problemet. Ja, precis. Då kommer vi kunna hålla den här deadlinen som är ett år framåt, och vi kommer veta var vi tar vägen och så vidare. Och det var ju precis det vi sa, det var ju hela premissen var ju att vi inte har någon aning om det. Så att, men det glömmer man ju lätt. Ja, det gör man. Man och man. Jag tror att det är
jag tror att det blir ett liksom kollektivt glömmande på något sätt. Att har man kört det ett tag och man känner att det går bra och man får bra koll, så är det väldigt lätt att liksom falla tillbaka på att ja, men då har vi löst problemet. Medan sanningen är ju att du löser ju inte problemet. Det är ju det som är grundprincipen i det hela. Ja, men det är en sån här klassisk fälla. Man vill tro att man kan lösa saker en gång för alla och sen gå vidare. Så, ja, precis. Ja, nog om detta. Alla projekt är helt körda. Det vore ju intressant att höra ifrån lyssnare om ni har projekt som funkar, tänkte jag säga. Nej, men om ni inte känner igen er i det här, för jag skulle bli förvånad. Jag kan inte säga ett jobb jag någonsin har jobbat på där man har haft ett projekt som har bara funkat. Alltså det finns väl mindre projekt som har funkat liksom hyfsat bra. Men alltså särskilt att dra av ett stort projekt som spänner över flera månader och sen på något sätt komma ut på andra sidan och inte känna att ja, men det var helt förstört i slutet liksom. Alltså det finns ju ett undantag, och det är ju det förra eller möjligen förra stora projektet man gjorde. För att när man tittar tillbaka på det, så var det ju så här att då var det ja, perfekt, men det blev ju ändå rätt bra med tanke på det här och det här. Och så, ja, man tittar på den där grejen, så det där funkade faktiskt. Och nu när man frågar kunderna, så är ju de väldigt nöjda med hur det funkade då. Oaktat om någon faktiskt var nöjd med någonting alls då. Det var man ju förmodligen inte, varken man själv eller någon annan. Men när man tittar på det nu, så var det ju ändå ganska bra. Men det är mest, alltså det är väl av precis samma anledning som att allting nu är dåligt. Att, för att nu är allting dåligt för att man inte vet vad man håller på med eller var man är eller var man står. Men när man tittar tillbaka, så vet man åtminstone var man var då. Och då kan man se så här, ja, men det där funkade efter förutsättningarna. Men det jag har nu, det har jag ju ingen aning om att det tar vägen, så då kan jag inte lita på någonting. Nej. Det är problemet med att titta tillbaka på hur det var då, är ju att hur det var då inte finns längre. Ja, men visst. Det är det som gör att liksom, ju längre tid passerar, desto mer liksom suddigt ser det ut. Det är för att det enda som existerar är ju nuläget och kaoset som vi har just nu. Ja, och exakt. Så det här liksom sämre och sämre minnet av hur det var. Så att man, precis. Och just att man har ju olika idéer om hur det var också. Att liksom om jag pratar om hur det var på projektet som jag och Tobias gjorde tillsammans för 5-6 år sedan, och Tobias pratar om det, så kommer vi ju prata om helt olika saker. Det ser väldigt annorlunda ut. Det är väldigt sant det med. Och det hade ju gått lätt att släppa en version idag som man släppte av ett gammalt system för 5 år sedan, för att den finns ju redan. Men det är inte så att någon vill ha den bara för det heller. Nej, precis. För världen omkring har ju förändrats också. Liksom. Ja. Apropå det här att ingenting fungerar, jag måste bara få prata lite grann om Dijkstra. Absolut. Hans lista på allt som är fel. För, alltså, jag måste säga att jag gillar ju Dijkstra. Jag tror att det är lite så här, man måste ju ta honom med en nypa salt. Jag tycker det är kul med folk som är arga. Som har åsikter. Har åsikter. Det finns väl risk att folk har märkt det i podcasten. Men i alla fall, Dijkstra är liksom arketypen för programmerare med åsikter. Mm. Och 1975 så gjorde han en lista på några sanningar som han ansåg var sanningar som är obekväma men och som alla egentligen håller med om inom fältet, men som man inte riktigt vågar prata om. Och det är en ganska skön lista. Jag ska inte gå igenom hela listan, men jag skulle vilja ta lite för att ge ett exempel, ska jag vilja ta 5 punkter ur den här listan. Någonstans i mitten. Det första är då att punkt 1 är att Fortran är en barnslig sjukdom. 20 år gammalt, hopplöst, otillräckligt för vad man nu kan tänkas vilja göra. Det är för klumsigt, det är för riskigt och för dyrt för att använda. Det är hans åsikt om Fortran. Sen har vi då PL1, den fatala sjukdomen. Hör mer till problemsättet än till lösningssättet. Vad är PL1 i det här fallet? PL1 är väl ett instruktionssätt, alltså ett sämre språk kan man säga. Och nästa punkt, det är praktiskt taget omöjligt att lära bra programmeringsteori till studenter som har lärt sig basic sen tidigare. Som potentiella programmerare så är de hopplöst mutilerade mentalt, stympade, helt mentalt stympade. Något hopp om att åter
återställa dem till lite fungerande stadium. Liksom. Okej, okay, så nästa punkt. Att använda COBOL förstör sinnet. Att lära ut COBOL borde anses vara ett brott mot mänskligheten. Och vad gillade nästa, han för programmeringsspråk själv? Ett programmeringsspråk till. Nästa punkt då. APL är ett misstag. Ett misstag taget till sin perfekta slutpunkt. Det är ett språk för framtiden för programmeringstekniker från dåtiden. Det skapar en hel ny generation av kod, hemlösa kodare. Okej. Okay. Det var då delen som handlar om programmeringsspråk. Det man ska säga att 1975, det här var ju ungefär alla programmeringsspråk som existerade 1975. Okay, yep. Han missade väl kanske Lisp, det var väl det som var det där han gillade kanske? Existerade. Nej, det tror jag inte. Det tror jag definitivt inte. Det är nog snarare så att han var nog inte så bekant med Lisp. så att om vi sitter nu och säger att liksom allt är hopplöst och allt går åt skogen, så Dijkstra höll åtminstone med 1975. Just, vi lutar oss mot gammal solid kunskap när vi säger att saker är dåliga. Precis. Nej, men det känns ju som att det finns ju alltid någonting. Vi klagar över i dagsläget. Jag tycker väl att väldigt många gånger så känns det som att, precis som vi pratar här om, att ja, men bara vi inför metod X så löser det alla problem. Och jag menar, samma sak är ju sant om bara vi använder oss av programmeringsspråk i, eller nu för tiden så är det väl bara vi byter ut all kod i hela världen mot ett JavaScript så löser vi alla problem i världen, vet. Och det är ju en väldigt tröttsam attityd, kan man tycka, efter ett tag när man har jobbat med det här och inser att det är inte bara en attityd som händer just då, utan det är ju en attityd som har funnits hela tiden. Men det är också det här liksom, eftersom vi är så många fler som programmerar och det är så mycket högre tempo om man säger globalt, så det här dagsländefenomenet är ju så mycket starkare att det, liksom, det dyker upp någon ny teknik eller något nytt programmeringsspråk eller en ny metodik och alla hoppar på den och säger liksom, det här är framtiden, och så visar det sig att den var ju inte perfekt. Det var liksom, det kanske var perfekt då när den dök upp för det liksom begränsade användningsområde som den demonstrerades för då. Men eftersom världen är förändras och alla börjar använda det till allt möjligt, så dyker upp ställen där det inte passar. Liksom, så här. Och då liksom flippar det. Då blir det så att nej, det här är helt värdelöst. Däremot den här nya grejen som dyker upp. Ja, precis. Den löser problemet. Den helt inte säkert den här gången. Ja, men exakt. Alltså, det är lite som... Det känns som att hela den här grejen kanske är vår variant av ungdomen nu för tiden. Så här, till och med de gamla grekerna klagade på ungdomen nu för tiden för att de bara förfaller till lättja och meningslösa saker och sådär. Det kanske till och med ett gott tecken att vi inte har något värre problem att bekymra oss om. Vårt stora bekymmer är samma sak som på 70-talet och ändå har vi lyckats få rätt mycket gjort under tiden. Ja, kanske. Jag vet inte. Det känns som att... Det är tråkigt att det inte blir bättre, men... Hade det varit sämre så hade vi kanske inte bekymrat oss om de här sakerna överhuvudtaget. Nej, det är väl en fair point på något sätt. Att det, men samtidigt så känns det ju som att det löser ju inte... Jag vet inte, det känns inte som att visst, vi kommer framåt, men vi kommer framåt på ett sätt som kanske inte är optimalt heller. Nej, det är lätt att tänka att det finns en bättre väg. Ja, men det kanske inte gör. Det är kanske det som är själva liksom, saken som vi bara har i våra drömmar på något sätt. Att det finns någonting bättre än så. Precis, det är likförbaskat människor vi har att göra med på alla håll. Det är där en stor del av problemen oftast ligger. Alltså, det är människor som har skrivit den här koden. Det är människor som ska använda sakerna. Och det är människor som beskriver hur sakerna borde funka utifrån sin egen fatalt felaktiga och skeva världsbild. Och sen så skriver jag koden utifrån min fatalt skeva och felaktiga världsbild. Och så rullar det på så. Precis, det är lätt att få en bild av att datorer är på något sätt mekanistiska. Eller liksom robotar som gör helt rätt hela tiden. Eller liksom...
har någon slags här icke-mänsklig komponent. Men egentligen är det ju liksom, det är människor som har byggt dem, designat dem och programmerat dem rakt igenom. Så att det är liksom, det går inte att komma ifrån att alla de brister som vi har i hur vi själva fungerar och liksom så här kort perspektiv och att vi liksom, vi bygger innan vi vet vad det är vi bygger och allt det här är ju en del av hela alltihopet. Men det är ju också på något sätt det som gör att vi kan bygga datorer. Att liksom, ja, det är en del av charmen. Och få någonting gjort. Ja. Det behövs ett visst mått av kreativitet för att kunna hantera liksom att ingenting är bra och allting går sönder hela tiden. Ja, men precis. Och det är också en sån här mänsklig färdighet. Vi kan på något konstigt sätt ändå hantera att saker bara går åt skogen och faller sönder. Tänk om programmering var tvungen att vara perfekt och rätt, vad nu det innebär. Det skulle ju inte en människa kunna få något gjort någon gång, för vi kan ju inte hantera sånt riktigt. Nej. Eller det är inte vår grej i alla fall. Nej. Frågan är hur användbart det egentligen är. Alltså om man tänker sig att vi skulle säga att liksom, ja men okej, vi säger att det är bara liksom teoretiska matematiker som skriver program och allting måste vara bevisat och liksom så här 100% liksom klart och tydligt och beskrivet och så här. Det frågan är om det, även om man skulle säga att liksom att vi skulle ha tillräckligt många matematiker för att få saker gjort, om det skulle bli någonting användbart av det ändå liksom, det är så här. Jag menar, det man i slutändan vill ju ha är ju någonting som är användbart för människor som inte är matematiska och liksom inte är perfekta. Ja, men precis. Det ska ju ändå falla ut i det. Ja, ja, men apropå någonting annat som har med perfekt och matematik att göra, om vi ska lämna det ämnet, om ni inte har någonting mer kring det här. Ja, jag kan ju fortsätta citera Dijkstra i all oändlighet. Jag ska lämna det. Så tänkte jag, jag har varit lite inne på senare tid på, jag har läst ganska många intressanta science fiction böcker som fått mig att fundera lite grann över våran framtid, vilket en bra science fiction bok ska göra i min mening. Får inte science fiction boken dig att tänka någonting på hur framtiden egentligen kommer se ut, så tror jag att du gör någonting fel. Eller då är det inte en bra science fiction bok i min åsikt. Och jag har framförallt läst två böcker som heter We Are Legion, We Are Bob och For We Are Many, Bob. Och de handlar om människor som blir simulerade i datorer i framtiden. Och jag kan verkligen rekommendera det. Det är väldigt bra genomtänkta science fiction-böcker med otroligt mycket humor i också. Så det passar mig väldigt bra i alla fall. Så att, har ni inte läst de här böckerna, jag känns som att de har gått lite under radarn. De har inte varit så mycket snackade om. Vad heter författaren? Jag ska berätta det för dig alldeles strax. Dennis Taylor heter han. Och böckerna kom nyss. I alla fall den första boken kom förra året, i början av förra året, och den här boken, den senaste boken, kom nu bara för någon månad sedan. Så uppenbarligen han hade skrivit böckerna som ett verk och sen så har han fått splitta upp dem lite grann. Så hur skulle du beskriva humorn i dem, om man säger att de är roliga liksom? Hur är det Terry Pratchett eller är det Douglas Adams eller är det liksom slapstick? Vad är det för? Nej, det är nog mer Terry Pratchett. Alltså det är ganska smart humor, men ändå ganska, det är mycket så här popkulturreferenser på ställen där de kanske inte riktigt hör hemma. Väl, generellt sett så kan man väl säga så här, det är en datornörd som blir simulerad i en framtid i en dator och gör kopior av sig själv, och som ett exempel på humor så börjar han döpa sina kloner efter karaktärer i Star Trek och när han upptäcker nya planeter ute i universum så döper han dem också efter olika sci-fi böcker. Så Vulcan och Romulus är en dubbelplanet han hittar till exempel, och sådana saker. Så det är lite sådär, det är ganska mycket, jag skulle säga det är ganska mycket inside baseball humor för oss som redan är science fiction-nördar.
Så på så sätt så är det väldigt roligt. Och så är det, händer det ganska mycket absurda saker i deras egna simulerade verklighet som han bygger för att hålla sig själv underhållen. Ja, det är en bra bok. Jag rekommenderar att läsa den. Det är en sån där bok som man liksom klämmer igenom på bara några dagar för att den håller en underhållen och intresserad hela tiden. Mm. Det är bra. Ja. Och i det hela så har han en ganska lång fundering kring just det här med simulationsteorin. För han börjar fundera på sin egen mänsklighet och så vidare med tanke på att han är simulerad. Om han verkligen vad är han när han är simulerad i en dator? Men en dator som dessutom har en fysisk manifestation då? Vad innebär det? Och gör det honom mer eller mindre mänsklig? Och att han kan göra egna kopior av sig själv? Vad innebär det? Och så vidare. Så det är mycket sådana funderingar utifrån hans synvinkel i boken. Och då kommer han in efter ett tag på att det kanske inte spelar någon som helst roll, för att i alla matematiska modeller säger att hela världen är redan en simulation inuti en annan ras eller en annan utomjordings superdator. Och då undrar jag först, har ni hört talas om simulationsteorin? Ja, det har jag. Ja, jag har åsikter om hela det här. Det är bra. Precis, jag misstänkte att du skulle ha det. Så att men vi kan väl liksom börja med liksom väldigt enkelt, vad är liksom simulationsteorin? Och det är inte en ovanlig teori i form av att jag har dragit upp den här ifrån någon hemlig sida på internet, vilket jag i och för sig har, men det är någonting som även de stora, dagens stora tänkare har lagt ganska mycket fundering på och kring. Och simulationsteorin kommer ifrån en filosof som heter Nick Boström. Och svensk. Och han började fundera kring det här med att vi börjar närma oss mänskligheten börjar närma sig någonstans där vi kan simulera liv ganska så bra i en dator. Inte perfekt och långt ifrån att vi har full AI, men vi börjar liksom närma oss vart vi kan liksom se en framtid där vi klarar av att simulera en verklighet. Och då började han ta det här logiska slutsats. Och det är att samma dag som vi klarar av att simulera verkligheten, så menar han att då finns det ingenting som hindrar någon annan ifrån att redan ha simulerat våran verklighet. Och blandar man ihop det här då med de andra teorierna på hur mycket liv det bör finnas ute i galaxen, så är det helt enkelt så att rent matematiskt sett så är det en större sannolikhet att vi lever redan inuti en simulation än att vi inte gör det. Och det är väl ett intressant sätt att se på saker och ting. Är det tydligt? Otydligt? Vad säger ni? Är det som ni har förstått det också? Ja, det stämmer med. Precis. Det är väl ungefär så. Jag menar, har någon kunnat börja simulera verkligheter så det är väl också en del av det. Alltså, om någon kan simulera verkligheter och ha kraften att göra det, så kommer det alltid att finnas enormt mycket fler simulerade verkligheter än den enda verkliga verkligheten, vilket väl, det är väl det som spär på chansen att det vi sitter i nu faktiskt är en simulation. Precis, för att om man kan simulera en, så kan man simulera miljoner. Det är liksom hans argument här, att om en, någon ras någonstans, någon intelligens liksom entitet någonsin lyckas klara av att simulera den verkligheten vi är i dagsläget, vilket vi kan se är möjligt eftersom vi börjar närma oss det, då är det en mycket större chans att vi lever i en av de simulationerna än att vi inte gör det, för att de kommer kunna spinna upp så många sådana så att det liksom är mycket mer än antalet verkliga verkligheter som skulle finnas. Det är väl kanske där någonstans jag har problem med hela den här premissen. Att antagandet är att vi på något sätt har närmat oss möjlighet att kunna simulera verklighet.
eller medvetande. Och jag ska väl säga att jag först med att jag argumenterar med väldigt intelligenta människor som Elon Musk och Nick Boström och Stephen Hawking. Så att, jag vet inte om jag tror på mig själv så jättemycket. Men det känns som att de har liksom en grundpremiss som inte är säkerställd. Nämligen att det finns ett medvetande överhuvudtaget. Så att liksom man pratar om jag är medveten, att jag har en intelligens, att den går att simulera separat från universum på något sätt. Jag tror inte riktigt att det är sant. Att det här medvetandet, liksom det jaget som vi upplever, är inte riktigt möjligt att separera. För att det är på något sätt där det blir intressant. För om vi bara pratar om att hela universum liksom som en stor process skulle kunna vara en process som kör i en maskin eller inte. Så det är ju liksom, det är en ganska meningslös idé i sig. Det blir bara intressant om vi börjar prata om att vi i vår tur skulle kunna starta igång en sån simulation och simulera andra entiteter inuti den här simulerade verkligheten. Och där ska jag säga att det verkar inte alls i mina ögon som att vi är någonstans i närheten av att kunna göra det överhuvudtaget. Att liksom att kunna i liksom ett experiment simulera ett universum så som universum fungerar är liksom så långt bortom våra maskiners möjligheter att liksom det går inte ens att säga om det skulle kunna vara möjligt eller inte. Det är så jag ser på det. Men det andra är att liksom man skulle kunna tänka sig att vi skulle kunna skapa maskinintelligenser och att de i sin tur skulle kunna simulera vidare och liksom att komma igång på den trappan. Men då ser jag det som att problemet är på något sätt det perspektivet att liksom det går att separera intelligens från universum. Att liksom vi som rör oss i vårt universum är ju en del av det universumet. Så det går liksom inte att separera dem. Nej, men är inte teorin då att man simulerar hela universumet? Jo, men okej, så problemet är ju så här att argumentet är så här att om vi kan simulera ett universum så är vi i ett simulerat universum. Det är liksom där den här loopen är. Att, ja, men det ena ger ju det andra. Eller alltså, om vi kan simulera det så är det ju väldigt troligt att vi lever i det också. För att du har ju någon annan. Ja, exakt. Eller man kan ju vända på det och säga att om vi inte lever i ett simulerat universum så kommer vi aldrig kunna simulera ett universum. För att skulle vi kunna simulera ett universum så skulle vi vara ett simulerat universum. Det är ju ett sätt att se på det också, absolut. Och jag menar, jag tror att en del av det hela, jag tror också att jag tror att det som gör att det blir teoretiskt troligt, för min del i alla fall, det är att siffrorna vi talar om är så enormt stora i form av hur stort universum är och att vi skulle inte, att det skulle finnas någon där ute som skulle klara av att simulera ett liknande universum är ju en intressant tanke kring det hela, med tanke på att sannolikheten för att det faktiskt finns där ute är ändå ganska hög jämfört med de andra sannolikheterna i fallet. Det man kan säga är att liksom det finns kanske två sätt att se på det, två sidor av myntet. Det ena är liksom att om man håller med Nick Boström så håller man i grunden med om att universum är en process som skulle gå att simulera. Mm. Om man hade en tillräckligt kraftig simulator. Liksom. Mm. Och där tror jag att han har rätt. Alltså, det tror jag också på så vis att liksom, det universum är en process som har någon slags logik konsistens bakom sig. Ja, ja. Precis. För jag menar, det enda alternativet är ju att det är någon slags magi som inte går att förklara. Att liksom universum är på något sätt bortom våran förståelse av hur processer fungerar. Att liksom, och det är liksom det är nästan meningslöst att prata. Alltså, det går inte riktigt att förklara då vad det är man menar ens. Så att på så sätt så liksom känns som att vi måste på något sätt alla acceptera att det kan vara så att universum är simulerat. Men det betyder ju i sin tur inte att vi kommer kunna simulera ett universum. Och jag frågar sig lite grann vad det egentligen är han försöker säga när han säger att människor skulle kunna simulera ett universum. Att liksom själva tanken känns meningslös för mig.
För att... Nej, jag tror att det bara är en indikation på att om vi börjar närma oss som inte har hållit på och försökt så himla länge, så måste det finnas andra, andra intelligenta entiteter där ute som redan har löst problemet, med tanke på att vi har sett det enorma framstegen vi ändå har i kring det hela. Ja, men det tror jag inte överhuvudtaget stämmer. Det tror jag inte på. Okay. Det är liksom, då tar man ett kliv i liksom det här resonemanget som inte går att ta. För, att då, för det första så måste du då kunna säga att vi har liksom närmat oss att kunna simulera ett universum. Och det tror jag inte att vi har. Vi är väldigt långt ifrån det, ska jag säga. Vi är långt ifrån det. Men kolla på skalan av åldern på universum, så är vi ju, har vi ju inte ens börjat. Ja, det är ju svårt att säga alltså. Vi har ju bara ett universum att jämföra med, så att det är liksom, det är svårt att säga om det är mycket eller lite. Om man säger så. Ja. Jag förstår vad du tänker, men jag förstår, jag tycker också att det finns en poäng med att säga att okej, ur ett kosmisk skala så antalet år vi har spenderat på att försöka simulera vår egen verklighet och de framstegen vi ändå har gjort betyder ju att om vi tar det liksom 1 miljon år in i framtiden, om vi ändå liksom, och jag menar, en del av det här argumentet är ju att antingen så är det en liksom alla intelligenta varelser som kommer så långt så att de kan simulera verkligheten förgör sig själva innan de gör det. Ja. Alltså jag vet inte riktigt om jag köper liksom hela resonemanget. Alltså att det går att dra några slutsatser. Alltså det är liksom, det kan vara så kul tankevurpa, men det är ju helt meningslöst egentligen. Jo. Nästa fråga är ju, spelar det någon roll om vi är simulerade eller inte? Ja, precis. Vad ska ni göra åt det? Sluta i protest. Men det är väl på något sätt det, att du liksom, då börjar ju liksom så här, som Elon Musk så här, börjar prata om att man kan dra liksom slutsatser från det här. Vi måste så här jobba för att simulera universum och att det liksom... Ja, och det är ju en del i den här teorin, är ju att den dagen vi klarar av att simulera universum så kommer vi lista ut om vi är i en simulation eller inte. Jag undrar varför, alltså, är det någon slags oundvikligt, faller det ut? Ja, alltså, nej, det är inte oundvikligt, men en av teorierna bakom det hela är att en simulation som kör en egen simulation av en verklighet antagligen kommer inte att funka. Är liksom en av teorierna kring det bakom. Okay. Att vi kraschar den externa simulationen genom att göra vår egen simulation. Mm. Ja, och det där är ju sånt som jag tycker bara är fullständigt löjligt. Det låter ju rätt skumt alltså. Jag har ju ingen aning om vad man pratar om man tänker så. Det är på något sätt så här, någon slags... Ja, men det är ju det som är... Jag blir lite fascinerad av att det är så många intelligenta människor som är så fascinerade av den här teorin. För att i mina ögon så känns den så meningslös och... Det finns ju några olika, right. Det finns ju några slutsatser man kan dra det. Antingen säger det för att det är en intressant teori och det är inte mer än så, eller så är det för att de har studerat det här mycket djupare än bara läst Wikipedia-artikeln, vilket är, jag kan ju säga, är ungefär min där det slutar för mig. Och jag menar, båda de har ju en ganska hög sannolikhet att vara sann. Ja, men det är på något sätt där. Alltså man har ju grund premissen då, att säga att liksom, om vi kan skapa en simulering, att grundpremissen måste då vara att den simuleringen på något sätt är jämvärdig eller liksom på samma nivå som den externa simuleringen som vi existerar i. Men problemet är att den simuleringen existerar ju inuti den första simuleringen. Så då antingen så drar man ju då slutsatsen att liksom, ja, nu har vi en loop här. Att liksom vi har lyckats skapa en loop i simuleringen, att det kommer bli en oändlig rekursion. Det andra slutsatsen är att vi inte har lyckats skapa en simulering som är jämlik. Alltså liksom att det är ju inte ett problem egentligen. Det är ju bara ett logiskt problem, men inte ett verkligt problem. Men jag har liksom, ja, jag förstår inte riktigt varför det skulle vara så svårt att förstå. Nej. Nej, alltså det här är ju en så här typisk grej som är väldigt fascinerande och
Jag tycker framförallt att utforska i science fiction. Det här, för mig är ju det här det som är mest intressant med science fiction. Det är ju att låta den tänka på såna här saker på något sätt. Ja. Och få en att fundera lite grann kring det hela. Sen tror jag faktiskt att allvarligt talat att det är så att konsekvenserna av att vi skulle bo i en simulation, att vi skulle vara simulerade, är att vi kommer nå ett tak på hur mycket vi kan lära oss, för att någonstans så bottnar simulationen ut, är liksom det som är det teorin är, där då. Nu kan vi knyta ihop det här. Det är därför vi aldrig lyckas driva några projekt på ett bra sätt. Nej, men precis, exakt. Det är de som har skapat våran simulation har ju uppenbarligen lika dåliga på att driva projekt som resten av oss är. Och det har gjort att de glömde lägga in hur projekt ska funka i simulationen. Det går inte att återspegla en så rudimentär simulation. Nej, jag kan säga att det är väl tur att de inte kör på extreme programming eller agile i våran simulering. Det är svårt att veta. Precis, alltså det beror ju på vilken tidsspann man ser det på. Det är kanske det som liksom gör att vi får såna extinction events. Just det, vi börjar närma oss slut på våran sprinter. Det är det som är... Exakt. Så att vi har valt Trump till president är egentligen bara en del i deras premiering för att förstöra den här simulationen, menar du? Del av sophanteringen. Ja. Jag tycker liksom... Man kan säga att hans grundpremiss är väl liksom... Det går liksom att följa det här, att antingen så är vi simulerade och då kommer vi kunna simulera andra i vår tur, eller så är vi inte simulerade och då kommer vi aldrig kunna simulera heller. Det resonemanget håller ju, men sen att det skulle på något sätt vara intressant, det har jag inte riktigt förstått. Nej, det är väl det som är en fråga då. Är det överhuvudtaget viktigt? Om man då läser om liksom, de som följer det här argumenten, så här, liksom, de kommer ju upp med helt vansinniga idéer kring det då, att liksom att argumentera för att för att vi är simulerade så måste vi dyrka vår simulator, annars kommer han stänga av oss, och liksom våra motivationer för att vara snälla mot andra kommer försvinna om vi blir medvetna om att vi är simulerade. Alltså, så här, ja, då har man verkligen fallit iväg. Ja, helt. Det är helt... De idéerna har ju ingenting med vetenskap att göra, om man säger så. Nej, men det finns väl alltid nattjobbs i alla, liksom. Ja, men precis. Men jag tycker det är ju spännande ur den synvinkeln, att tankeexperiment kring vad skulle eventuellt kunna finnas för gränser i alltså vår värld och vår uppfattning om den. Jag menar, om man nu kommer på, ja men det finns de här grejerna vi faktiskt kan testa för att se om vi lever i en simulation, då är jag intresserad av att få veta hur det ligger till, vad gränserna är. Fast för folk som håller på med någon slags experiment för att se om universum har en upplösning, va? Ja, men precis. Ja, nej, men jag tyckte mest att det var fascinerande och fundera lite kring. Men som sagt, va, jag tror att det spelar väldigt lite roll i någons liv på jorden för tillfället huruvida vi lever i en simulation eller inte. Däremot så kanske det blir en stor grej för, inte vet jag, några generationer framöver när vi upptäcker att vi lever i en simulation och vi når gränsen av alla våra teoretiska modeller, och att då inser vi att vi är i en simulation. Men jag menar, det är ganska långt dit. Det är min gissning. Min gissning är att vi aldrig kommer se det om inte vårat huvud blir fryst och vi blir simulerade i en dator i framtiden när man upptäcker allt det här. Just det. Vi skulle kunna avsluta med att säga att Nick Boström själv tror ju inte att vi bor i en datorsimulering. Nej, jag vet inte. Spännande. Och hans, som han formulerar argumentet själv, är att det han ifrågasätter är den här idén av att vi en dag kommer kunna simulera människor, liksom, eller liksom så här, simulera våra förfäder. Det är det som är. Och han menar att enda chansen att vi kan göra det är om vi i vår tur är simulerade. Och han tror inte att vi är simulerade. Så att, men jag menar, vad vet han?
Ja, men precis. Han har ingen koll. Han är en människa. Han kan inte driva projekt han heller. Nej, precis. Nej, men det är lustigt att på något sätt att när de gamla grekerna som satt och filosoferade över huruvida jorden var rund och så vidare, och i för tiden så sitter vi och funderar över såna här saker, och det är väl ganska naturligt att filosofin flyttar på sig och på något sätt blir så otroligt teknologiskt nu för tiden, för att det påverkar nog vårt samhälle väldigt, väldigt mycket, hur vårt framtida samhälle kommer att se ut, särskilt om vi blir bättre på, jag menar, vi har ju inte ens börjat prata om vad konsekvenserna av en riktig AI är till exempel, och det finns det ju väldigt många som är väldigt rädda och skeptiska kring också, så att det är ju faktiskt det finns mycket som kommer att hända, kanske inte under våran livstid, men ganska snart därefter, tror jag. Jag har åsikter om AI-rädsla också. Superaktfulla, vad ska jag säga. Du tror inte på AI-rasism, är det du försöker säga? Nej, jag tror att det, som jag ser det, så bygger det på någon slags trasig idé om vad intelligens är överhuvudtaget. Att liksom, vadå, att det ska finnas en AI överhuvudtaget? Eller att precis, att liksom man någon gång kommer kunna säga att liksom, det här är en AI, det här är inte en AI. Liksom så att vi måste då kunna berätta vad intelligens är överhuvudtaget från början. Liksom, vad är det som gör oss intelligenta och möss intelligenta till exempel? Mm. Och det har vi ju ingen aning om. Det finns ju ingen som är i närheten av att kunna definiera vad intelligens är. Så att då kunna säga att att vi skulle kunna skapa en artificiell intelligens, det är ju helt vansinnigt. Jag menar, vi kan ju redan idag säga att det finns mycket som datorer är bra på som vi inte är bra på. Så att på det sättet så har vi ju inte artificiell intelligens. Om man bara menar intelligens som någon slags mått på hur bra man är på olika saker. Så att, att liksom så här, snabbt bläddra igenom alla webbsidor i hela världen och hitta alla de som är relaterade till det här ordet. Det är ju någonting som datorer är mycket, mycket bättre på än vad människor är. Så på det sättet så har vi ju AI som kan göra sånt. Mm. Men då kommer liksom argumentet, ja men AI, då menar jag liksom någonting mänskligt, någonting levande. Liksom. Men att sen kunna beskriva exakt vad det är man försöker säga med det är ju hopplöst. Så att, jag anser det som att den här rädslan kommer ju av någon slags ofullständig idé om vad intelligens är från början. Det som oroar mig är ju ointelligens hos människor, det vill säga det är lite mer omedelbart problem. Vi kommer ta koll på oss själva och liksom det jobbar vi på fullt. Så att, Det är vi börjar bli ganska duktiga på också, tror jag. Det är definitivt någonting som man kan vara orolig för över nätterna. Om man nu inte har tillräckligt med saker att oroa sig över, så kan man ju oroa sig över om vi överhuvudtaget kommer finnas kvar här om några år. Precis. Jag lyssnade på en mycket intressant och väldigt skrämmande podcast som heter Hardcore History. Jag har nog nämnt den förut, men det är fantastiskt. Historiepodcasten. Han hade ett avsnitt nyligen som handlar om atombomberna. Mm. Och mycket om liksom så här, processen, den politiska processen som ledde upp till det, och sen hur liksom politiskt och i samhället hanterade att det nu fanns vapen som kan utplåna hela städer, och så sen så småningom då med kalla kriget, liksom det finns vapen som kan utplåna allt liv på hela universum, ja, som vi känner till, allt liv i liksom ett enda krig, att det då liksom att fortsätta och kriga som man har gjort tidigare blir ju inte riktigt hållbart. Det är väldigt fascinerande. Väldigt fascinerande. Hur liksom... Jag kan berätta också, för er som inte har läst eller funderat så mycket kring andra världskriget mer än det man läste i skolan, så kan jag ju berätta att det är väldigt intressant att gå tillbaka och höra vad folk tror om hur nödvändigt det var att släppa en bomb en gång i tiden nu. För att det vi lärde oss i skolan och det som historieskrivarna ser på det hela nu, det är två väldigt olika grejer, kan jag säga. Ja, det är superintressant det. Så jag kan verkligen länka gärna till den Hardcore History, Kristoffer. Det finns en annan också som heter någonting annat som jag kanske kan hitta till show notes senare. Det är en annan podcast som pratar om det, och framförallt pratar om den politiska motivationen till att släppa bomberna överhuvudtaget. Ja, just det.
Det faktum är att liksom, den amerikanska presidenten hade inte ens en aning om att de skulle släppa bomben. Det är ju ganska fascinerande också. Kan man tycka var en var information som borde ha kommit fram i tid. Ja. Men ja, jag tror också att ingen var speciellt, ingen förstod nog vad det var vi hade utvecklat vid det laget. Frågan är om det är någon som förstår det än. Jag menar, liksom, vi sitter i en värld som har där det finns de som har händerna på knapparna som kan utplåna liksom hela världen. Och liksom konsekvenserna, alltså atombomberna som man har nu är så mycket större än de som man hade då. De har i dagsläget går ju inte ens, det går ju liksom, de var ju bara Kina-puffar jämfört med vad vi har i dagsläget. Det finns ju teorier, alltså det är vetenskapliga teorier om att liksom om det skulle sprängas då de här nya atombomberna så skulle det bli så kraftiga konsekvenser att liksom hela atmosfären skulle sättas i brand. Att liksom det skulle inte vara lokaliserat i en ställe, utan det är verkligen tillräckligt stor bomb så spränger vi hela liksom förutsättningarna för liv på den här planeten. Och det är ju så här. Ja, känns det bra att liksom, politiska ledarna i Ryssland och Pakistan och Nordkorea och USA sitter med sådana vapen. Nu är det väl så att inte för att sprida för mycket information, men så är det väl inte så att Pakistan eller Nordkorea har vätebomber, de har väl bara standard atomvapen, vilket i och för sig är ganska läskigt det med, men jag tror att det bara är USA och Ryssland som har vätebomber. Ja, grejen är lite grann det här kapplöpningen, att liksom om det börjar flyga bomber åt ett håll så kommer det börja flyga bomber åt andra hållet. Jo, absolut. Jag säger inte att det är bra på något sätt alls överhuvudtaget. Det är inte det handlar om, utan det handlar bara om att det här är, ja, sen är det liksom olika nivåer av dåligt, kan man väl säga. Allt ifrån riktigt fast dåligt. Precis, den lägsta nivån är ganska dålig redan. Ja, så det är precis. Smäller vi atomvapen så kommer det bli ganska illa oavsett. Så är det helt klart. Men man hoppas väl att, ja, alltså det är väl för lite, det är väl liksom svårt att hoppas på någonting nu för tiden när det gäller det politiska ledarskapet över världen, men man får väl hoppas att folk förstår hur, att det här, det är ingen som kan smälla en atombomb och så kan de komma undan med det, så att säga. Konsekvenserna är mycket större än så. Ja, nej, precis, med tanke på att liksom, ja, har man väl liksom släppt de här bomberna så kommer det liksom släppas bomber på en själv också. Det finns liksom ingen återvändo. Nej. Men det är det som är så intressant om hur man pratar om också i den här podcasten, att det är på något sätt att den politiska processen, eller liksom processen till att släppa bomberna, springer iväg från enskilda människor. Så att det finns liksom, alla är medvetna om att det här kommer inte sluta väl. Liksom. Mm. Men det är på något sätt den här förmågan att sätta stopp för det existerar inte, för att man är liksom fast i någon slags mänsklig process där det handlar om att om vi drar tillbaka våra atombomber, då kommer vi visa svaghet och då kommer ni liksom marschera framåt. Att vi måste liksom visa starka, och då, det är på något, någonstans så går det inte att säga stopp då, även fast liksom ingen av oss vill starta atomkrig, så är vi båda på väg att göra det samtidigt. Och det där är skrämmande och fascinerande. Det är sånt som gör att om man tänker liksom det här med i simuleringsteorin och artificiell intelligens, att om man tar ett utifrån perspektiv och tittar på jorden, så kan man ju fråga sig om det finns så mycket intelligens överhuvudtaget att simulera. Så att vi har inte förstört oss själva än i alla fall. Ja. Trots våra trasiga projektprocesser. Det jag lovar, det är det som kommer förstöra jorden en dag. Jag tror det inte var någon som trycker på en knapp. Eller kanske är det så att någon trycker på knappen och det inte händer någonting. Det är inte alls omöjligt. Men projekt kan alltid gå åt skogen. Alltså man undrar ju de som tog, alltså Manhattan-projektet till exempel. Man undrar om det var någon inom det som tyckte att det var lyckat. Det måste finnas så sjukt mycket grejer som de tycker att är det inte under att någon lyckades med någonting här? Alltså, det var inte mer att det skulle bli en bomb, det skulle bli ett marshmallows. Det drog iväg lite, vi gjorde en pivot. Ja,
Apropå häftiga saker, nu vi behöver avsluta här, men jag vill bara lämna er med ett sista tips över någonting ni bör kolla upp. Det är på Vetenskapens Värld för 2 veckor sedan så gick det ett väldigt fascinerande program om Tjernobyl. Och den nya inneslutningen, den nya sarkofagen till Tjernobyl anläggningen. Jag kan verkligen rekommendera att ni tittar på det. Det är ett väldigt fascinerande sarkofag de bygger för Tjernobyl. Som är den största största byggnaden som man har byggt som man kan flytta på. Oj. För att man kunde ju inte bygga direkt över reaktorhärden. Nej, utan man får bygga inneslutningen och sen får man flytta på inneslutningen. Och sen kan aldrig någon människa gå in i den inneslutningen igen. Så de har ju byggt in så här robotarmar och sånt i den så de ska kunna jobba där inne. Jag kan verkligen rekommendera att se den dokumentären. Det är otroligt fascinerande. Om inte annat för hur mycket jobb de har lagt ner flera år på att bara innesluta den här saken. Och det är tur att de har gjort det, för att annars så skulle vi få, de räknar med att reaktorhärden där är nästan ännu mer släpper radioaktiv. Ut ännu mer radioaktivt ämne än vad den gjorde när den väl hade härdsmält en gång i tiden. Så, ja, det får vi länka också. Ja, det är mycket fascinerande. Ibland så hittar man sådana där saker på tv som man absolut inte har tänkt att man ska titta på, och så sitter man fast klistrad i närmsta timmen liksom. Ja, det är bra, det är riktigt bra. Ja, men med det så får vi väl avsluta det här konstiga avsnittet av Kodsnack. Det har varit väl mer, inte vet jag, vad var det för något av det här egentligen? Det är ganska abstrakt snack. Precis, men jag hoppas att alla ni andra där ute känner er lyckliga i era simulerade världar innan vi spränger upp dem med kärnvapen. Och att fram till dess så lyssnar ni på fler avsnitt av Kodsnack, om det hinner bli några. Inte alls. Tack, god dag. Tack för oss. Hej. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.